Jesus sa någonting som är väldigt grundbrytande. ኢየሱስ ሓደ መሰረታዊ ዝኾነ ነገር ተዛሪቡሎ Johannes 14 kapitel 14 vers 6 så sa han: jag är vägen, jag är sanningen, jag är livet. Och ingen kommer till Fadern förutom genom mig. ኣብ ወንጌል ዮሐንስ 14:6 መገድን ሐቅን ህይወትን ኣነ ብዘይ ባይ ድማ ሓደ እኳ ናብ ኣቦ ክመጽእ ዝኽእል የልቦ ኢሉሉ Och just hur de tre orden, vägen, sanningen och livet, መገድን ሐቅን ህይወትን ዝብላ ዘን ሰለስተ ቃላት hur viktiga de är. ብጣዕሚ ኣገደስቲ እዮም Att vi måste plantera dem i våra hjärtan. ኣብ ልብና ድማ ክንዘርኦም ኣለና Och vi måste förstå det i våra huvuden. ኣብ ኣእምሮና ክንርድኦም ኣለና Och så måste vi gå i det också. ብኡ ከዓ ክንመላለስ ኣለና Så vad menar Jesus med det? እንታይ ማለት እዩ ኢየሱስ ከምኡ ክብል ከሎ Först och främst så sa han att han är vägen. ኣቐዲሙ ዝበሎ እንታይ መገዲ Sen sa han att han var sanningen. ድሕሪ ድማ ሐቂ Sen sa han att han var livet. ኣስዒቡ ድማ ኣነ ህይወት Och ingen kommer upp till Fadern om inte det är genom honom. ብዘይ ባኣይ ተዘይኮይኑ ድማ ሓደ እኳ ናብ ኣቦ Så det finns inga flera vägar. ስለዚ ብዙሕ መገዲ ዝበሃል Det የለን finns bara en väg ሓንቲ መገዲ ጥራሕ ዘላ till Fadern. ናብ ኣቦ ትወስድ Och därför är det så viktigt för oss ስለዚ እዩ ኣገዳሲ ንዓና att veta det. ነዚ ክንፈልጡ Att hedra det. ነዚ ድማ ክነኽብሮ Så jag vill bara läsa då ifrån första Korinthierbrevet kapitel 1 vers 9 också. ካብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 1 ፍቅዲ 9 እውን ከንብብ ደሊ Och jag ska ge er 7 punkter idag. ሎማዓሊ 7 ነጥብታት ክህበኩም እዩ Så det kommer vara lite vittnesbörd, ቁሩብ ምስክርነት ክኾን እዩ men det kommer vara mycket ordet. ዝበዝሐ ግን ቃል ኣምላኽ Så vi kan lära oss. ምእንቲ ክንመሃር Så ምእንቲ vi kan äta av ordet. ነቲ ቃል ክንበልዖ ምእንቲ Så vi kan få marinera i våra hjärtan. ኣብ ውሽጥና ክርስርስ ምእንቲ Att ዝቃል vi kan bubbla i Jesus. ኣብ ውሽጢ ክነጉስእ Amen. ኢየሱስ ክነጉስእ እብላ Amen. Så första Korinthierbrevet, ቀዳማይ ቆሮንጦስ det första då, kapitel 1 vers 9. ምዕራፍ 1 ፍቅዲ 9 Så står det så här. ከምዚ ይብላ ኣሎ Gud är trofast, han som har kallat er till gemenskap med sin son Jesus Kristus, vår Herre. እቲ ናብ ሕብረት ወዱ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታና ዝጸዋዕኩም ኣምላኽ እሙን እዩ Så var det första att han har kallat oss. እቲ ቀዳማይ ነገር ጸዊዑና እዩ Så att vi ska ha gemenskap med Jesus. ምስ ኢየሱስ ክርስቶስ ሕብረት ምእንቲ ክህልወና Så Gud är trofast, han har haft en plan. እግዚአብሔር እምበኣር እሙን እዩ መደብካ ኣለዎ Han har haft en längtan ጽምዓት ነይርዎ för oss ንኣና att förenas med honom. ምስኡ ሕብረት ምእንቲ ክንገብር Och att få vandra med honom. ምስኡ ድማ ክንንቃሳቀስ Som hans originalplan var från början. እቲ መሰረታዊ መበቆላዊ መደቡ እሱ እዩ ነይሩ Jesus visar oss att vi ska ha en personlig relation med Gud. ኢየሱስ ዘርእየና ምስ እግዚአብሔር ውልቃዊ ዝኾነ ርክብ ምእንቲ ክህልወና እዩ Att vi är skapta ንሕና ተፈጢርና att ha gemenskap med Gud. ምስ ኣምላኽ ሕብረት ክህልወና ኢና Men synden kom och bröt den relationen. ኣብዚ መንጎ እዚ ግን እቲ ሓጢኣት መፂኡ ነዚ ሕብረት ዝበቲንዎ ነይሩ Men Jesus kom för att återställa det. ኢየሱስ ክርስቶስ ነዚ ከዕሪ መፂኡ Amen. ኣሜን Det är de goda nyheterna. እዚ እቲ ብስራት Det är de nyheterna som får oss att dansa i våra hjärtan. እዚ ከምዚ ዓይነት ብስራት እዩ ኣብ ውሽጥና Titta på mitt liv. ኣብ ህይወተይ ንዓይረ Mitt liv var katastrof många år. ህይወተይ ብጣዕሚ ነዊሕ ዓመታት ተባላሾ እዩ Jag levde i ett mörker som levde som en gängmedlem i tung kriminalitet. ኣብ ጸልማተይ ነይረ ናይ ሓደ ጋንግስተር ጉጅለ ኣባል ነይረ Suttit 10 år i fängelse. 10 ዓመት ቤት ማእሰርቲ ተቐሚጠ Sett ኣለኹ allt man kan se och lite till. ኩሉ ትትሪኦ ትኽእልን ካብኡ ንላዕሊ ንሪኦ ኣለኹ Jag har haft mer pengar än vad man kan slösa. ከተጥፍኦ ክትሕሾ ካብ ትኽእሎ ንላዕሊ ገንዘብ ነይሩኒ Jag har haft ዘለኹ makt och kontroll. ብዙሕ ስልጣን ነይሩኒ ብዙሓት ነገራት ቆፃፀር ነይረ Men här inne har det alltid varit tomt. ኣብ ውሽጠይ ግን ኩሉ ግዜ ባዶ ነይረ För att Jesus inte fanns där. ኢየሱስ ስለዘይነበረ Jesus är nyckeln till frihet. ኢየሱስ መፍትሕ ናይ ሓርነት Jag var i ett fängelse i många år. ኣብ ቤት ማእሰርቲ ብዙሕ ዓመት ተኣሲረ ኣለኹ Inte ett fysiskt fängelse bara. ሓደ ብኣካል ተእሰሮ ቤት ማእሰርቲ Ett själsligt fängelse. ብነፍሲ ግን ተኣሲረ ነይረ Ett mentalt fängelse. ብኣእምሮይ ተኣሲረ ነይረ När djävulen fångar dig, ሰይጣን ክሕዘካ ከሎ då vill han inte släppa taget. ክፍንወካ ኣይደልን Därför kom Jesus ስለዚ ኢየሱስ och መፅኡ tog mörkrets krafter på korset. ነቲ ናይ ጸልማት ሓይልታት ኣብ መስቀል Och tog på sig ሰቂልዎ allt. ኩሉ ድማ ኣብ ልዕሉ ጽዒንዎ För att vi ska få ett evigt liv. ምእንቲ ንሕና ናይ ዘለዓለም ህይወት ምእንቲ ክንረክብ Inte det goda nyheter? እዚ ዶ ደስ ዘየብልን እዩ Alla ära till Jesus. ኣሜን ክብሪ ኩሉ ንጌታ ኣሜን ፕሬዝ ጋድ
Jag kommer ihåg när jag satt i en situation i mitt liv ሓደ ግዜ ኣብ ሓደ እዋን ዝክር där jag hade totalt tappat livslusten. ናይ ህይወት ናይ ምንባር ጣዕሚ ፈፂሙ ጠፊኡ ነይሩ För jag hade sett allting jag har åstadkommit i mitt liv. እቲ ክበፅሖ ወይ ክገብሮ ዝክእሎ ዝብሎ ነገራት ኩሉ ገይረ ነይረ Det fanns ingen mening med det. ካብኡ ንላዕሊ ትርጉም ኣይረኸብኩ Det var tillfälliga ruser. በቃ ግዚያዊ ባህታታት ተዘይኮይኑ Tillfälliga känslor. ግዚያዊ ዝኾነ ስምዒታት ጥራይ Bara för att fylla och tappa igen det hålet jag hade. በቃ ንግዚኡ ጥራይ ንምዕባስ ነታ ኣብ ውሽጠይ ዝነበረ ነኳል ንኽኣብሶ ብዙሕ ገብር ነይሩ Och när jag fick möta Jesus, ንየሱስ ምስ የሱስ jag ዝተራኸብኩ fick smaka på sanningen, ነቲ ሓቂ ምስ ጣዕምኩ livet. ህይወት Och när jag fick gå i det ብኡ ድማ ክመላለስ ምስ så ጀመርኩ förvandlade han mitt liv. ንሱ ንህይወተይ ለውጡ Från totalt mörker ካብ ፍጹም ጸልማት och till skinande ljus. ናብ ዘንጸባርቕ ብርሃን ለውጡ Det är sån Gud vi tjänar. ከምዚ ዓይነት ኣምላኽ ኢና ነምልኽ Allt som är omöjligt för oss är möjligt för honom. ንኣና ከቢድ ነገር እዩ ዘይከኣል ነገር እዩ ንኡ ግን ቀሊል እዩ Så ni som sitter här och kanske har barn som brottas med mörker, ኣብዚ እምበኣር ምሳና ዘለኹም ኣብ ጸልማት ዝመላለሱ ቆልዑት ክህልኹም ይኽእሉ እዮም så har jag goda nyheter till er. ንኣኹም ሓደ ብስራት ኣለን Det som är omöjligt för människor ንሰብ ዘይከኣሎ är möjligt för Gud. ንእግዚኣብሔር ከኣሎ Så vi måste gå i tro, ንሕና ብእምነት ክንጓዓዝ ኣለና fortsätta att be ብጸሎት ክንቅጽል och ኣለና tacka honom för det som kommer. ነቲ እሱ ዝገብሮ ነገር ድማ mina föräldrar- ኣመስግኖ ኣለና så mina ስድራ ቤተይ föräldrar- ወለደይ Bad för mig varje dag. ኩሉ ግዜ ይጽልዩለይ ነይሩ I det mörkret jag var i ኣብ ጸልማት ከለኹ ይጽልዩለይ ነይሩ så fanns det fortfarande ett ljus över mig. ኣብ ጸልማት እኳ እንዳተመላለስኩ ኣብ ልዕለይ ግን ብርሃን ነይሩ Jag såg inte ljuset, ኣነ ነቲ ብርሃን ኣይሪኦን እየ för ነይሩ jag tittade ner. ኩሉ ግዜ ንታሕቲ ርኢ ስለ ዝነበርኩ Han säger i Bibeln många gånger, fäst din blick på Jesus. መጽሓፍ ቅዱስ እንታይ ብለና ኣዒንትኹም ናብ ኢየሱስ ግበሩ ይብለና Så vi fäster våran blick på honom ኣዒንትና ኣብኡ እንድሕር ኣሲርና och vi tittar upp, ኩሉ ግዜ ንላዕሊ ንጥምት እንድሕር kommer ኮይና ljuset lysa in i vårat እቲ liv. ብርሃን እውን ኣብ ህይወትና ክበርህ ክጅምር Så med våra hjärtan, ኣብ ልብና med längtan ብጽምዓት och bön, ብጸሎት så kommer Gud också göra ett mirakel i era liv. እግዚአብሔር ድማ ኣብ ህይወትና ተኣምራት Att att vi inte får ge upp, ፈጺምና ተስፋ ክንቆርጽ የብልና för han ger aldrig upp på oss. ምክንያቱ እሱ ኣባና ተስፋ ይቆርጽ Jag var enligt samhället ett hopplöst fall. ኣነ ብመሰረት ሕብረተሰብ ፍጹም ተስፋ ዘይብሉ ጉዳይ Om ነይረ du skulle läsa liksom mitt namn i registret så är det många kapitlar. ኣብቲ መዝገብ ኣብቲ ናይ ፖሊስ ድዩ ገለ መዝገብ ክተንብብ ከለኹም ብዛዕባይ ብዙሓት አንቀጻት እዩ ተጻሒፉ Men Jesus såg potentialen när människor såg hopplöshet. እቶም ህዝቢ ሰባት ናተይ ተስፋ ዘይብሉ ምዃን ክርዩ ከለዉ ኢየሱስ ግን ናተይ ኣቕሚ ዝርኢ ነይሩ Inte det underbart? እዚ ሕጉሰኩም Det är så Jesus vi tjänar. ከምዚ ዓይነት ኢየሱስ ኢና ነገልግል ዘለና Jag ska ge er 7 punkter. Jag ska börja med den första punkten. Då är det Jesus, han är vägen till gemenskap med Gud. ሸውዓተ ነጥብታት ክበኩመይ ቀዳመይቲ ኢየሱስ ናይቲ ሕብረት መገዲ እዩ Nummer 2 då. ካልአይቲ ድማ Han sa att han var vägen, eller hur? ኣነ መገዲ ምሽሉና Innebär att vi ska följa honom. እዚ ማለት እዚ ክንስዕቦ ኣለና ማለት እዩ Så här står det i Lukas kapitel 9, vers 23. ኣብ ሉቃስ 9:23 ከምዚ ይብለና Och det här är ett ord som förvandlade mitt liv. እዚ ቃል እዚ ብሓቂ ንህይወተይ ቀይርዎ እዩ Och det här ordet jag vill att ni ska alla läsa det här och ta till er i era hjärtan. ነዚ ቃል እዚ ነፍሲ ወከፍኩም ከተንብቦ ኣብ ልብኹምን ክትወስድዎ እላወኩም ብጣዕሚ ኣገዳስ ቃል Ett viktigt ord. ኣገዳስ ቃል För när Jesus sa till sina lärjungar, ኢየሱስ ከምዚ ኢልዎም ነቶም ደቀ መዛሙርቱ om någon vill följa mig så ska han förneka sig själv och varje dag ta sitt kors och följa mig. ደድሕረይ ክስዕብ ዝደሊ ነፍሱ ይቕበጽ መስቀሉ ኣብ ጸጽባህ የልዕል እሞ ይስዓበኒ ኢልዎ Att förneka sig själv. ንርእሱ ይቕበጽ Att dö bort från sig själv. ንርእሱ ክሃድግ ኣሎ ካብ ርእሱ ክእለ ኣለዎ Varför är det så viktigt? ንምንታይ እዚ ኣገዳሲ ዝኸውን Jo, för att Jesus ska göra något nytt med ditt liv. ምክንያቱ ኢየሱስ ኣብ ህይወትካ ሓድሽ Så ነገር måste du släppa det gamla. እስኻ ነታ ኣረጊት ክትፍንዎ ኣለካ Och vi kan lära oss av det här. ካብዚ ብዙሕ ክንመሃር Att ንኽእል Jesus säger att han är vägen. Det innebär att vi är kallade att följa honom. ኢየሱስ ክርስቶስ መገዲ ክብል ከሎ ክንስዕቦ ከም ዘድልየና እዩ ዝነግረና ዘሎ Det är en väg av självgivande kärlek, förlåtelse och tjänande. እዚ መገዲ እዚ ዘይቋርፅ ሓጎስ ዘይቋርፅ ሰላም ዕግበት እትረኽበሉ መገዲ እዩ
Amen. Så Jesus han sa att jag är vägen. Vägen är smal, säger han, eller hur? ምግቲ መገዲ ኣነ ኢሉሎ እታ መገዲኻ ቀጣነ ኢሉሎ Det går inte att leva med båda fötterna i båda världarna. ኣብ ክልቲኡ እግርኻ ረጊፅካ ኣብ ዓለምን ኣብዚ ናይ እግዚኣብሔር ዓለምን ክትመላለስ ኣይትኽእልኒ Han säger i ordet att vi bor i världen men vi är inte av världen. ኣብ ቃሉ ክዛረብ ከሎ ኣብ ዓለም ኢና ዘለና ካብ ዓለም ግን ኣይኮንናን Det står också i Romarbrevet, han säger anpassa er inte efter den här världen. ኣብ ሮማ መልእኽቲ ሮማውን እንታይ ይብል እዩ ከምዚ ዓለም እዚ ኣይትመላለሱ ብለና Det är lätt för oss människor att försöka passa in. መብዛሕትኡ ግዜ ንሕና ክንመሳሰል ኢና ንፍልጥ Om vi har beslutat följa Jesus ኣነ ግን ክርስቶስ ክስዕቦ እንድሕር ወሲነ så är det 100% helhjärtat. ብምሉእ ልበይ ሚእቲ ካብ ሚእቲ ክስዕቦለን Och allt som står i ordet ska jag följa. ኣብቲ ቃል ዘሎ ነገር ኩሉኻ ክስዕቦለን Och allt som min kapten då, eller min general då som Jesus är, följer jag. እቲ ናተይ ሓለቃ ወይ ድማ ጀነራል ዝመርሓኒ ዘሎ ዝብለኒ ዘሎ ክሰምዖለኒ Han gav oss en befallning. ትእዛዝ ሂቡና ኣሎ Han säger oss älska din nästa som dig själv. ብጻይካ ከም ነፍስኻ ኣፍቅር ኢሉና ኣሎ Det är svårt. ከቢድ Människor är svåra. ሰባት ክተፍቅሮም Vi är ከቢድ svåra. ንሕና ባዕልና ከበድቲ ኢና Det finns vårat kött ናትና ስጋና ኣሎ och vi har våran ande. መንፈስናኻ ኣሎ Och han vill ge oss den heliga andens frukter. ንሱ ነቲ ናይ መንፈስ ፍረ ክህበና ይደልዩ Så vi är kallade att följa honom för att vi ska bära god frukt. ስለዚ ንሕና ተፀዊዕና ዘለና ነዚ ፅቡቅ ፍረ ምእንቲ ክንፈሪ ኢና Så att människor när de ser på er ሰባት ንኣኹም ክርዩ ከለዉ så ska de säga wow. ዋው ክብሉ ክእሉ Det där är människor som säger vad de säger och de gör vad de gör. እዚኦም ከምዚኦም ዓይነት እዚኦም ሰባት እዚኦም ነቲ ዝብልዎ ይነብርዎ እዮም ክብሉ ክእሉ ኣሎ Det är någonting med den människan som jag gillar. እዚ ሰብ እዚ ኣብኡ ዝሪኦ ዘለኹ ነገር ፍሉይ ፈትዮ ኣለኹ ብርሃን ርኢ Som ኣለኹ bor i dig ኣብ ውሽጥኻ ዘሎ ብርሃን är på riktigt. ሓቀኛ ምዃኑ Många gånger när jag träffar vänner till mig från mitt gamla liv መብዛሕትኡ ግዜ ሕጂ ናይ ቀደማ ኣሩኽተይ ረኽቦም så säger de alltid för mig, förut hade du mörka ögon, sa de. ቅድሚ ሕጂ ኣብ ዓይንኻ ጸልማት ኢና ንርኢ ነርና De var rädda för mig för att det var mycket mörker i mig. ብጣዕሚ ፈርሑኒ ነይሮም ምክንያቱ ኣብ ውሽጠይ ብዙሕ ጸልማት Och ነይሩ nu när jag träffar dem så ser de, det lyser om dig. ሕጂ ድማ ከረኽቡኒ ከለዉ Inte på grund av vem jag är, ኣሜን utan det är på grund av vem Jesus är. ካባይ ዝተበገሰ ኣይኮነን ካብ የሱስ ተላዕለ För att jag har gett honom hela mitt hjärta. ኣነ ሙሉእ ልበይ ንየሱስ ይበሉ Och när han säger så här i Lukas 9 att vi ska förneka oss själva och bära vårt kors varje dag. ስለዚ ኣብ ሉቃስ ምዕራፍ 9 ንርእስና ቀቢፅና ንመስቀሉ ክንስከም ከም ዘለና ነግረና ከሎ Det betyder då om jag är en glas እዚ ማለት እዚ ኣነ እንድሕር ሓደ ጥርሙዝ ኮይነ och livet fyller mig med massa saker som inte är bra. ህይወት ከዓ ብዝተፈላለየ ሕማቅ ነገር እንድሕር መልኣኒ ኣለዎ ኮይኑ Ilska, besvikelse. ፅልኢ ተስፋ ምቁራፅ ዝተፈላለዩ ነገር Allt det jag häller ut. ነዚ ኩሉ ክኽእወለኒ Och jag låter heliga anden få fylla mig. ድሕሪኡ መንፈስ ቅዱስ ክመልኣኒ Med andens frukter. ጥሩሑ ክገብረሉለኒ Kärlek. መንፈስ ፍረ Amen. ፍቕሪ Frid, ሰላም tålamod, ትዕግስቲ mildhet, ለውሃት trofasthet, እሙንነት godhet ሰናይነት och självbehärskning. ርእስኻ ምግዛእ Det är fantastiska kvaliteter, eller hur? ብጣዕሚ ፅቡቅ ዝኾኑ De frukterna, እዞም ፍረታት እዚኦም är goda ብጣዕሚ ጥዑማት och de är ፍረታት från Gud. ካብ እግዚኣብሔር እዮም Vi får dem som en gåva av den heliga ande. ንሕና ብመንፈስ ቅዱስ ከም ህያብ ኢና Och vi har ንኽእል ett val här. ስለዚ ኣብዚ ምርጫ ኣለን Antingen kan vi gå över att kött, እቲ ሓደ ኣማራፂ ብስጋ ክንመላለስ እዩ eller så förnekar jag mig själv och säger Jesus fyll mig och hjälp mig att gå i andens frukter. ካልኣይ ኣማራፂ ድማ ንስጋና ቀቢፅና ናብ ኢየሱስ ክርስቶስ ክመልኣና ምምፃእ እዩ ማለት እዩ Så när vi är efterföljare krävs trofasthet, fast det är svårt. ሰዓብቲ ክንከውን ከለና እሙንነት የድልዩ Och vem får vi trofasthet av? እሙንነት ግን ካበይና ንርኽ Heliga anden. ካብ መንፈስ ቅዱስ Han ger oss det vi behöver. ንሱ እዩ ነቲ ዘድልየና ዝህብ Han är vår bästa vän. ንሱ እቲ ቀረባ ኣርክና እዩ När jag börjar förstå att heliga anden var en person, መንፈስ ቅዱስ ሓደ ኣካል ምዃኑ ክፈልጥ ምስ ጀመርኩ att han hade personlighet. ስብእነት ከም ዘለዎ ክፈልጥ ምስ ጀመርኩ Och när jag började inse att jag hade en relation med honom, ምስኡ ርክብ ክገብር ከም ዝኽእል ክርዳእ ጀሚረ då började jag se livet på ett helt annat sätt. ድሕሪኡ ንህይወት ብካልእ ኣመለኻኽታ ክሪኦ ጀሚረ Det finns kraft i den heliga ande. ኣብ መንፈስ ቅዱስ ሓይሊ ኣሎ Han leder dig till sanningen. ናብ ሓቂ ይመርሐካ Han lyfter upp dig när du är trött. ሃፈይ ብለካ ክደክም ከለኻ Han visar dig vägen när du tappar bort dig själv. ክጠፍኣካ ክትዳናገር ከለኻ መንገዲ የርእካ እዩ Han ger oss det vi behöver. ነቲ ዘድልየና ይህበና እዩ Punkt nummer 3. ሳልሰይቲ ነጥቢ Jesus säger att han är sanningen. የሱስ ከዓ ኣነ ሓቂ ኢሉሉ En viktig grund i sitt liv.
በጣም ወሳኒ መሰረት አብ ህይወት Och då står det så här i Hebreerbrevet kapitel 13 አብ ዕብራውያን ምዕራፍ 13 och vers 8. ፍቅዲ 8 Så säger Jesus Kristus är detsamma igår, idag och för evigt. ኢየሱስ ክርስቶስ ትማልን ሎምን ዘለዓለም ንሱ እዩ ይብል Amen. አሜን Han förändras inte. አይልወጥም እዩ Vilken situation vi står i eller vad vi går igenom i livet, han är detsamma igår, idag och imorgon. ኩነታት እንተኣተና ብዝተፈላለየ መገዲ እንተሓለፍና ንሱ አይልወጥም እዩ ትማልን ሎምን ዘለዓለም Han är våran pålitliga grund. ንሱ እቲ ዘተኣማምን መሰረትና እዩ Hans ord är ett löfte som alltid håller. ቃሉ ኩሉ ግዜ ዝፍጸም ኩሉ ግዜ ዝጸንዕ ተስፋ እዩ Sanningen också befriar oss från skuld, skam och rädsla. ሓርነት ድማ ካብ ክስን ኩነነን ካብ ፍርሓትን ሓራ የውፃና እዩ Han säger här också i Johannes kapitel 8, vers 32. ኣብ ዮሐንስ 8:32 እውን ከምዚ ኢሉ ኣሎ Så säger han så här, och ni ska lära känna sanningen och sanningen ska göra er fria. ነቲ ሓቂ ክትፈልጥዋ ኢኹም እቲ ሓቂ እውን ሓራ ክተውፅኣኩም እያ ይብል Amen. ኣሜን Sanningen ska göra oss fria. እቲ ሓቂ እያ ነፃ ተውፅኣና Exakt 5,5 år sedan så hade jag ett möte med Jesus som förvandlade mitt liv. ቅድሚ 5 ዓመትን ፈራኣን ልከ ምስ ጎይታ ኢየሱስ ተራኺበ ህይወተይ ካ ተለውጥ Och det här ordet kom till mig እዚ ቃል እዚ ናብ ውሽጠይ መፁ ungefär 2 veckor efter jag var frälst. ምስ ደሃንኩ ድሕሪ 2 ሰሙን ማለት Jag hade rättegång ናይ ቤት ፍርድ ቆፀራ och ነይሩኒ de hade kallat mig. Jag hade 28 punkter. 28 ክስታት ነይረናኒ Allt möjligt från mitt gamla liksom liv, som allt från vapen och det var misshandel, det var rattfyller, det var massa blandade saker som de ካብቲ hade samlat. ዝሓለፈ ህይወተይ ብናይ ብረት ዝገበርኮ ምጥሓስ ነይሩ ብመስተ ብዝተፈላለየ ካልእ ዝገበርኮ ብዙሕ ገበናት ነይሩ Massa hemskt. ብጣዕሚ ሕማቅ ዝኾነ Så ነገራት jag går in till rättegången, men jag är fylld av Jesus nu. ናብቲ ቤት ፍርዲ ክኣቱ ከለኹ ግን ሕጂ ብኢየሱስ ተመሊአ እየ ዝኣቱ ዘሎ 16 februari 2019. ዕለት 16 ፌብሩዋሪ 2019 Jag var i en källare. ኣብ ሓደ ሸላረ Jag håller på ነይረ att göra klart en pistol för jag skulle gå och skjuta en människa. ንሓደ ሰብ ንክትኩሰሉ ወይ ንክቀትሎ ካላሽኔት የዳሉ ነይረ Och i det här mörkret ኣብዚ ጸልማት እዚ ከለኹ så får jag möta med Gud. ሹኤ ምስ እግዚኣብሔር ተራኺቡ Han kommer till mig i källaren där. ኣብቲ ሸላረ መፅዩኒ Han säger till mig, är det här ett livet? Är det här är mannen jag menar dig vara? እዚ ከምዚ ዓይነት ሰብ ክትከውን ደ ኣነ መዲበካ ኢሉኒ Och jag hoppar till och jag blir helt stum. ሽኡ ተስኤ በቃ ብጣዕሚ ዝዛረቦ ነገር ጠፍዩኒ Han kom och mötte mig där. Han konfronterade mig. ኣብኡ ፊት ንፊት ተራኺቡኒ ፊት ንፊት ተዛራሪቡኒ Och där fick jag ett möte med Jesus. ኣብኡ ምስ ኢየሱስ ክርስቶስ ተራኺበ Och då kom det här ordet till mig. Jag är vägen, jag är sanningen, jag är livet. ሽኡ ያዛ ቃል እዚኣ መገድን ሓቅን ህይወትን ኣነ Och allt du söker i ditt liv finner du i mig, sa han till mig. ኣብ ህይወትካ ትደልዮ ነገር ኩሉ ድማ ኣባይኻ ትረኽቦ För ይብል jag var en jagare. Jag sökte, jag jagade. ብዘይ ምቁራፅ ዝደሊ ነይረ ኣነ በቃ ደላየ ነይረ Men när jag mötte Jesus så slutade jag jaga. ንኢየሱስ ምስ ረኸብኩ ግን ካልእ ነገር ምድላይ För att han hade hittat mig. ምክንያቱ ንሱ ስለ ዝረኸበ Han sa till mig, allt du söker i ditt liv ኩሉ ኣብ ህይወትካ ትደልዮ ነገር ኢሉኒ finner du i mig. ኣባይኻ ትረኽቦ Så allt vi behöver i våra liv finner vi i honom. ኣብ ህይወትና ንደልዮ ነገር ኩሉ ኣብ ኢየሱስ ንረኽቦ ኢና Och jag står i det idag. ሎሚ ኣብኡ እየ ዝነብር ዘለኹ Jag går i det idag. ብኡ መላለሳ Jag känner det idag. ስማዓኒ ኣሎ እዚ Jag pratar det idag. ብዛዕባኡ ዛረባሉ Jag tänker det idag. ንሱ እየ ዝሓስብ Jag ዘለኹ sover det idag. ንዑ እየ ዝድቅሶ ዘለኹ Jag lever i det idag. ኣብኡ እየ ዝነብር Så ዘለኹ varför det här budskapet är så viktigt för oss? እዚ መልእኽቲ እዚ ንምንታይ ንዓና ኣገዳሲ För ዝኸውን Jesus kom för att befria oss ኢየሱስ ሓራ ከውፅኣና ስለ ዝመፀ እዩ från alla fångenskap. ካብ ዝኾነ ዓይነት ማእሰርቲ Och när vi fäster våra blickar på honom ዓይንትና ኣብኡ ክንገብር ከለና och vi är kallade att ha gemenskap med honom. ናብኡ ተፀዊዕና ኢና ምስኡ ሕብረት ምንት Vad är när man är kallad? እንታይ ማለት እዩ ሓደ ሰብ ተፀዊዑ ማለት Du kan ju inte ducka en kallning från en armé till exempel. ንኣብነት Om kungen kallar dig, ንኣብነት ንጉስ እንዳር ፀዊዑካ vad ska du göra? Ska du säga nej, jag vill inte gå? ኣይከይድኒ ትብል ዲኻ Du kommer ትኸይድ ኢኻ och du lyssnar ትሰምዖ ኢኻ och du gör det han säger, eller hur? ዝበለካ ኩሉ ከዓ Och vem är våran kung? ንጉስና መን Han har kallat oss. እሱ ፀዊዑና ኣሎ Han har kallat dig. ፀዊዑካ ኣሎ Förstår ni hur djupt det blir då när man förstår att jag är kallad? እቲ ተፀዊዐ ዝብለ ሓሳብ Du är kallad. ክንደይ ዓሚቕ ምዃኑ Han har en plan för var och en av era liv.
ለነፍስ ወከፍና መደብ አለው Det är inte av en slump du är. በጋጣሚ ኮንካን አብዝ ምድር Du är värdefull och unik för honom. በጣም ክቡርን ፍሉይን ይኻስኻብ ቅድሚ Han dog på korset för att du ska få leva och få evigt liv. ኣብ መስቀል ዝሞተሉ ምክንያት ንስኻ ናይ ዘላለም Det är ህይወት inget lätt pris han har betalat. ሕሱር ዋጋ ይኮነን ከፊሉ Det är ultimata priset. እቲ ዝለዓለ ዋጋ ይከፊሉና För att inte du ska vara fastkedjad längre. ንስኻ ብሰንሰለት ተኣሲርካ För ምንታይ sanningen ተሓቂ gör ምክንያት dig fri. ሓራ የውፃእካ Men när du får sanningen, ንስኻ ነቲ ሓቂ ትቅበሎ vad gör du med den? እንታይ ትገብሮ Det är frågan. እዚ ትሕቱ Vad gör vi med sanningen när vi får den? እንታይ ንገብር ተሓቂ ምስ ፈለጥና Lever vi fullt ut som Jesus vill att vi ska leva? ልክዕ ከምቲ ሱ ዝብለና ብኡ ንነብር ዶ ከምቲ የሱስ ነግረና Går jag ut ifrån hans väg ibland? ሃንሳ ካብቲ ናቱ መገዲ ወፅ ዶ Du vet att följa Jesus, det är en disciplin. ምስ የሱስ ምምላስ ማለት ስነ ስርዓት ይሓትት እዩ Det är disciplin och det är ett beslut. ውሳነ እዩ ድሓር ድማ ስነ ስርዓት ይደሊ እዩ Det är så viktigt för Jesus för att han gick i lydnad hela vägen till korset. ኣብ የሱስ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ኮይኑ ንሪኦ ኢና ምክንያቱ ክሳብ መስቀል ተኣዚዙ ከይዱ እዩ Han lydde sin fader i himlen. ነብኡ ነታ ኣብ ሰማይ ዘሎ ኣቦኡ Jag vill ተኣዚዙ göra det här jag vill göra det här för er, sa han. እዚ ኩሉ ድማ ንኣኹም ክብል ክገብሮ እየ ኢሉ Jag tar på mig allt. ኩሉ ኣብ ርእሰይ ክፀዕነ ኢሉ Det som ni har gjort, det är det som ni kommer att göra. እቲ ቅድሚ ሕጂ ዝገበርኩሞ ብሕጁን ትገብርዎ Jag betalar det ultimata priset för ኩሉ er. እቲ ዝለዓለ ዝበሃል ዋጋ ክኸፍሎ እየ ኢሉ Enda ni behöver göra ንስኹም ትገብሮ är ዘድለይኩም tro på mig ብኣይእመኑ och följa mig. ንኣይሰዓቡን እዩ Och det ni har fått እቲ ዝተቐበልኩሞ ska ni sprida vidare. ንኻልኦት ተመሓላልፍዎ ኣሎ Amen. ኢሉና ኣሜን Det är en befallning vi har fått እዚ ትእዛዝ från ተዋሂቡ våran kung. ካብ ጎይታ Du är kallad ካብ ንጉስና att ተፀዊዕካ bära god frukt. ፅቡቅ ፍረ ክትፈሪ ተፀዊዕካ ኢኻ Amen. Punkt nummer 5. ሓምሸይቲ ነጥቢ Jesus säger att jag är livet. የሱስ ኣነ ሂወት ኢሉ Han ger oss ett andligt liv. መንፈሳዊ ሂወት እዩ ዝህበና Det står i Johannes kapitel 6, vers 63. ኣብ ዮሃንስ 6:63 Johannes kapitel 6, vers 63. ዮሃንስ 6:63 Okej. Det står så här. Det är anden som ger liv. መንፈስ እዩ ህያው ዝገብር Köttet är ingenting nytta. ስጋስ ገለ እኳ ኣይጠቅምን እዩ Det ord jag har talat till er är ande och liv. እዘን ኣነ ዝነገርኩኹም ቃላት መንፈስ እየን ሂወት እውን እየን Amen. ኣሜን Ande och liv. መንፈስን ሂወትን Ande och liv är att vi ska vandra i andens frukter. እዚ ማለት እዚ ኣብ ናይ መንፈስ ፍረ ክንመላለስ ከም ዝግባእ እዩ ዝነግረና Det är inte underbart att bara få känna heliga anden bubbla i våra hjärtan. መንፈስ ቅዱስ ኣብ ውሽጥና ክመልኣና ከሎስ ኣይሐጉሰኩምን እየ Utan Jesus är vårt andliga liv död. ብዘይ ኢየሱስ ክርስቶስ መንፈሳዊ ሂወትና ሞት እዩ Därför är det så viktigt för oss att ha en nära relation med honom. En passionerad relation med honom. ስለዚ እዩ ምስኡ ጠቢቕና ክንመላለስ ዘለና ብፅምዓት ወይ ድማ ብቅንዓት ምስኡ ክንጓዓዝ ዘለና Genom honom får vi ett nytt liv fyllt av mening, kraft och hopp. ብኡ ሓድሽ ሂወት ብተስፋን ብሓይልን ብሓጎስን ዝመልአ ሂወት ንረከብ Så Jesus gav oss det här för att vi ska få leva i gemenskap med honom. ኢየሱስ ክርስቶስ ነዚ ዝሃበና ምስኡ ብሕብረት ምእንቲ ክንነብር እዩ Livet Jesus ger handlar inte bara om framtid utan evigt liv. ኢየሱስ ዝህበና ሂወት ብዛዕባ መጻኢ ጥራይ ዝምልከት ዘይኮነስ ዘለዓለማዊ እዩ Och också ett liv där vi får dela hans kärlek och hans frid. ነቲ ናቱ ሰላምን ነቲ ናቱ ፍቕርን እንማቐለሉ ሂወት እዩ Tänk dig många människor som är där ute och lider. ኣብ ደገ Lider. Som har missbruk. Det är många. ብዙሓት እዮም ኣብ ደገ ብጣዕሚ ብስቃይ ዝነብሩ ዘለዉ Just att leva i ett mörker är hemskt. ኣብ ፀልማት ክትነብር ብጣዕሚ ክፉእ ነገር እዩ Och när vi läser i Bibeln så ser vi många gånger Jesus, han var alltid med människor som ingen ville ha. መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ቃል ኣምላኽ ክርኢ ከለና ኢየሱስ ምስቶም ካልኦት ሰባት ዘይቀርቦም ሰባት ቀርብ ከለና Han var med tullindrivare, ንኣብነት ምስቶም ተጋዋን syndare, ምስቶም ሓጣን brottslingar, ምስቶም ገበነኛታት prostituerade. ምስ ደናመን ዝራታት Människorna som samhället såg som
outcasts. እቶም ህብረተሰብ ዘግለልዎም ሰባት ማለት De gick Jesus till och ምስኦም እዩ ናብኦም ኢየሱስ ኸይድ delade bröd. ምስኦም ቅጫ በልዕ ነይሩ Han kallade dem. ፀዊዕዎም ንኦም Han helade dem. ንኦም ፈውሶም ነይሩ Han talade liv i dem. ኣብ ልዕሊኦም ህይወት ይዛረብ ነይሩ Han kallade dem vid namn. ብሽሞም ይፅውዖም ነይሩ Han sa till de hyckliska fariseerna. ነቶም ፈሪሳውያን ግን ኣቱም ግቡዛት ይብሎም Han sa, jag kom för de sjuka, inte för de rättfärdiga och friska. ኣነሲ ነቶም ህሙማት ዳ እምበር ነቶም ጻድቃንን ጥዑያትን ኣይኮንኩን መጽ ይብሎም ነይሩ Jag var sjuk. ኣነ ሕሙመ ነይረ Han helade mig. ፈውሱኒ Den inställningen är väldigt viktigt för oss att ha. እዚ ዓይነት ምርዳእ ወይ ድማ እዚ ዓይነት መርገጽ ክህልወና ኣና ብጣዕሚ ኣድላይ Jesus, jag behöver dig. ኢየሱስ ተድልየኒ ኢኻ Varje dag. መዓልታዊ I varenda område i mitt liv. ኣብ ኩሉ ሸነኻት ህይወተይ Så vill jag att du leder mig. እስኻ ትመርሓኒ እደሊ Att du visar mig det du vill att jag ska göra i ditt liv. እቲ ክገብሮ ዘለኒ ነገር ክተርእየኒ ኣብ ህይወተይ እደሊ Öppna mina ögon. ኣዒንተይ ክፈቶ Öppna mina öron. ኣእዛነይ ክፈቶ Och mjuka mitt hjärta. ንልበይ ድማ ኣለስልሶ Så att du får forma mig. እስኻ ቅርጻ እትሕዘኒ Som du vill att jag ska bli. ከምቲ ክኾኖ ትደሊ Ett liv nära Jesus. ምስ ኢየሱስ ቅረባ ዝኾነ ህይወት Då blir man väldigt ödmjuk. ብጣዕሚ ብትሕትና ዝመልአ እዩ ዝኸውን För jag hade ett hårt hjärta förut. ኣነ ተሪር ልቢ ነይሩ ንቀደም Väldigt avstängd människa. ብጣዕሚ ዕፁ ዝኾንኩ ሰብ ነይረ Jag kan inte sitta och berätta de hemska sakerna jag gjort. ሕጂ ኮፍ ኢለ ክነግረኩም ክእለኩም ኣይክእልነይቲ ዝገበርኮ ክፉእ ነገራት Djävulen hade sina klor i mitt liv. ሰይጣን ኣፅፋሩ ኣብ ህይወተይ ኣእትይዎ ነይሩ Och han lekte med mig i många år. ንብዙሕ ዓመታት ከዓ ተፃዊቱለይ Jag var hans tjänare. ኣነ ናቱ ኣገልጋሊ ነይረ Och just i mörkret ኣብቲ ጸልማት እቲ så skickade han en ängel. መልኣኽ ሰዲዱለይ 2000, exakt för det blir 20 år sedan exakt. ልክዕ ቅድሚ 10 ዓመት ማለት እዩ Jag sitter i fängelse och ska få min första dom. ኣብ ቤት ማእሰርቲ ኮይነ ቀዳማይ ፍርዲ ክቕበል Och dagen innan jag ska få min dom, ቅድሚ ነቲ ፍርዲ ምቕባለይ ቅድሚ መዓልቲ eftersom jag var misstänkt för massa grova rån, ብዙሕ ናይ ምዝራፍ እንታይ ዝበሃል ምስራቅ ገበናት ገይረ ስለ ዝነበርኩ ብኡ ተጠርጢረ ነይረ och jag var tagen med olika liksom pengar och sådär, så att de hade mycket bevis i alla fall. ብዙሕ ጭብጥታት ነይርዎም ብዙሕ ጭብጥታት ነይሩ ኣብቲ ገንዘብ ነይሩ ዝተተሓዝቆ ገለገለ ነገራት ተስፋ ቆሪፀ ነይረ Så jag tänkte så här, och min advokat sa samma sak. እቲ ናተይ ጠበቃ ልክዕ ከምኡ ኢሉ Han sa, det ser mörkt ut. ተስፋ ዝበሃል የብሉን Och jag hade sån ångest inombords. ኣብ ውሽጠይ ድማ ብጣዕሚ ጓህ ነይሩ 20 år gammal var jag. ሽዑ ወዲ 10 ዓመት Jag var misstänkt för 12 grova rån. 12 ዓበይቲ ናይ ምዝራፍ ገበናተይ ተኸሲሰ Dagen innan jag ska få min dom, ቅድሚ እቲ ንፍርደይ ዝቕበለሉ መዓልቲ så kommer en ängel till min cell. ሓደ መልኣኽ ናብቲ ናተይ ቤት Han ማእሰር sa till mig, ከምዚ ኢሉኝ han dök upp från ingenstans. ካብ ሃንደበት መፅኡ Tittade på mig. ፊት ንፊት Så ርዩኒ sa han till mig, Bets, var inte rädd, jag är med dig. ቤት ኣይትፍራሕ ኣነ ምሳኻ ኢሉኒ Han sa det, Bets, var inte rädd, jag är med dig. ቤት ኣይትፍራሕ ኣነ ምሳኻ ኢሉኒ Så sa han det 3:e gången, Bets, var inte rädd, jag är med dig. ሳልሳይ ግዜ ከዓ ቤት ኣይትፍራሕ ኣነ ምሳኻ ኢሉኒ Jag är helt chockad och sitter där i sängen. ኣብቲ ዓራት ኮፍ ኢለ ነይረ ብጣዕሚ ሰንቢደ Tänker en ängel dyker upp och säger till dig de orden du behövde höra. ሰቦ መልኣኽ መፅኡ እቲ ከተሰሞ ዘድልየካ ነገራት ክዛረበካ ከመይ ይስማዓካ Jag trodde jag drömde, jag började nypa på mig själv. ሓልም ኣለኹ ከይከውን ኢለ ንኣካላተይ ቁንቶ ጀሚረ Det gjorde ont när jag nypte mig själv, så det var på riktigt. ምስ ቆንቶ ከወት ቃንዛ ስለ ዝገበረለይ ብሓቂ ምዃኑ ተረድየ Men de orden han sa till mig, እቲ ሽዑ ዝተዛረበኒ ቃላት de kom från himlen. ካብ ሰማይን መፅእ Det står precis samma sak i ordet. ልክዕ ከምኡ ድማ ኣብቲ ቃል ተፃሒፉሉ Frukta inte, jag är med dig, säger Herren. ኣይትፍራሕ ምሳኸይ እብል ጎይታ Så den ängeln gav ett meddelande från himlen till mig. እቲ መልኣኽ እምበኣር ካብ ሰማይ መልእኽቲ ኣምፅዩለይ Och det meddelandet till er också idag. እዚ መልእኽቲ እዚ ሎሙ ንኣኹም Frukta inte, han är med er. ኣይትፍራሕ እግዚኣብሔር ምሳኻ እዩ Vad du än står i idag, vad du än går igenom, ኣብ ዘለኻይ ኩነታት ተሃሉ ብዝተፈላለዩ ነገራት ተሃልፍ ተሃሉ så han som bor i dig är starkare än som allt finns där ute. እቲ ኣባኻ ዝነብር ዘሎ ካብቲ ኣብ ደገ ዘሎ ይዓቢ Han är alfa och omega. ንሱ ኣልፋን ኦሜጋን እዩ Han är början och slutet. መጀመርታን መወዳእታን እዩ Och hans kärlek till oss እቲ ናቱ ፍቕሪ ድማ är evig, ዘለኣለማዊ እዩ gränslös. ገደብ የብሎም Förstår ni vilken mäktig Gud vi har? ከመይ ዓይነት ዓብ ኣምላኽ ከም ዘለና ርዳእኩም ደሎ እዩ ኣሜን Amen. ሃሌሉያ Punkten
nummer 6. نابشاي شيء نتبك عتوه Livet innebär ett evigt liv, det är ett gemenskap med Gud. هيوت ذل عالمه هيوتيو مس እግዚአብሔር تنبرو هيوتيو. Det står i första Johannes kapitel 5 vers 11. ኣብ ቀዳማይ ዮሐንስ ምዕራፍ 5 ፍቅዲ 11 Första Johannes ቀዳማይ ዮሐንስ kapitel 5 11. 5:11 Och detta är vittnesbördet. Gud har gett oss evigt liv och det är livet är i hans son. ኣምላኽ ናይ ዘለዓለም ህይወት ከም ዝሃበና እቲ ምስክር እዚ እዩ እሞ እዛ ህይወት እዚኣ ኣብ ወዱ ኣላ። Det är så mäktigt att förstå att han sände sin enfödde son. ነቲ ሓደ ወዱ ሰዲድዎ ኣሎ Att han skulle komma ner hit till jorden. ናብዚ ምድሪ ዝሰዲድዎ Dö på korset. ኣብ መስቀል ክሞት ገይርዎ Ta på sig allting som går att ta på sig i människans synd och ካብ mörker. ሰብ ክውሰድ ዝግብኦ ዘበለ ኩሉ ጸልማትን ሓጢኣትን ወሲዱ Och sen skulle han dö. ሞይቱ Återuppstå tredje dagen. ኣብ ሳልሰይቲ መዓልቲ ተንስዩ Och vi som tror på honom ንሕና እቶም ብኡ ንኣምን ska ድማ få ett evigt liv. ናይ ዘለዓለም ህይወት ንረክብ ኣሜን። Varje gång jag tänker på det så bara hoppar mitt hjärta extra gånger. ነዚ ነገር እዚ ኩሉ ግዜ ክሓስቦ ከለኹ ኣብ ውሽጠይ መሊሰ እናቃቃሕ Just att det här, när lärjungarna var på väg ifrån gravstenen, ካብቲ መቃብር እቶም ደቀ መዛሙርት ክኸዱ ከለዉ så står det i Lukas i slutande kapitel, jag vet inte exakt när, vart, ኣብ ሉቃስ ኣብቲ ከባቢ መወዳእታ ይዛረብ እዩ så gick Jesus med sina lärjungar. ኢየሱስ ምስኦም ይኸይድ ነይሩ Och de visste inte att det var Jesus. ኢየሱስ ምዃኑ ግን ኣይላለይዎን ነይሩ För att han var klädd i härligheten. ምክንያቱ ብክብሪ ተኸዲኑ ነይሩ Så han gick med dem. ምስኦም እንዳኸደ ከሎ Sen kom de på när han hade lämnat dem. ድሕሪኡ ምስ ሓደጎም ተረዲእዎ Så förstod de att det var Jesus. ኢየሱስ ምንባሩ ተረዲኡ Och vad sa de då? ድሕሪኡ እንታይ ኢሎም Brann inte våra hjärtan ልብና ዶ ይነደና ኣይነበረን när han talade till oss. ክዛረበና ከሎ Brann inte våra hjärtan. ልብና ዶ ይነደና ኣይነበረን Just hur han får våra hjärtan att brinna. ሪኢኹም ልብና ክነደና ይገብር Den kärleken är gränslös. እቲ ናቱ ፍቕሪ ገደብ የብሉን Jesus säger, jag är vägen, jag är sanningen i livet. Han erbjuder oss honom. Han erbjuder sig själv för oss. ኣነ መገድን ሓቅን ህይወትን ኢሉ ኢየሱስ ርእሱ ሂቡና ኣሎ Jag vill tala om någonting annat också idag. ሕጂ ሎ መዓልቲ ካል ነገሩን ክዛረበኩም Just vad det innebär att följa Jesus. ንኢየሱስ ምስዓብ ማለት እንታይ ማለት ምዃኑ Som jag sa, att vi är menade, vi är skapta och vi är kallade att bära god frukt. ከምቲ ኣቐዲመ ዝነገርኩኹም ዝተፈጠርናሉ ዕላማ ንዓና ዘለዎ መደብ እግዚኣብሔር ፅቡቅ ፍረ ክንፈሪ እዩ Att bära god frukt. ፅቡቅ ፍረ ምፍራይ Är det någon som gillar en rutten mango? ዝመሽመሸ ማንጎ ዝፈቱ ሰብ ኣሎ ዶ Det kan se jättefint ut utanpå, eller hur? ብደገ ፅቡቅ ክመስል ይኽእል እዩ Så när du tar en tugga, ምስ ጣዕምካዮ ግን helt slemmig och gammal. ብጣዕሚ ኣረጊትን ብጣዕሚ ሕማቕ መቐረት Men om man äter en perfekt mango, ፅብቕቲ ፐርፌክት ማንጎ እንዳሕር በሊዕኻ ግን den smaken är ljuvlig, eller hur? ከመይት መቐረቱ ፅቡቅ እዩ ምሽ Så smakar vi för människor och för varandra när vi är fyllda av Jesus. ንሕና ብኢየሱስ ዝመላእና ክንከውን ከለና ንሓድሕድናን ንሰባትን ከምኡ ኢና ንጣዕሚ Att Jesus får oss att bli de bästa vi kan bli. ኢየሱስ እቶም ዝበለፁ ክገብረና Får ይኽእል ut det bästa i oss, ካብ ውሽጥና ዘሎ ፅቡቅ ነገራት ይወፅኦ så vi kan få ut det bästa i varandra. ንሓድሕድና እውን ጥዑማት ምእንቲ ክንከውን Det är vi kallade, እነዚና ተፀዊዕና att bära god frukt. ፅቡቅ ፍረ ምእንቲ ክንፈሪ Det står så här i Johannes kapitel 15, vers 5. ኣብ ዮሐንስ 15 ፍቅዲ 5 Jag är vinstocken, ni är grenarna. Om någon förblir i mig och jag i honom så ska han bära rik frukt. Utan mig kan ingenting göras. እቲ ጉንዲ ወይኒ ኣነ ይብል ጨናፍር ከዓ ንስኻትኩም ኢኹም ብጀካይ ሓንቲ እኳ ክትገብሩ ኣይትኽእሉን ኢኹም እሞ እቲ ኣባይ ዝፀንዕ ኣነ እውን ኣብኡ ንሱ እዩ ብዙሕ ፍረ ዝፈሪ Han är vinstocken. ንሱ እዩ እቲ ጉንዲ ወይኒ Vi är hans grenar. ንሕና እቶም ጨነፍ Och vi har också många grenar i våra liv som inte bär frukt. ኣብ ህይወትና ድማ ብዙሕ ጨናፍራት ኣለውና ፍረ ዘይህብ Dålig attityd, ሕማቕ ኣመለኻኽታ dåliga beteenden. ሕማቕ ዝኾነ ባህርያት Som det står här också i Johannes 15 att de grenarna som inte behagar Gud, እቶም ንኣምላኽ ዘይሕጉሱ ጨንፈራት de som inte bär frukt, እቶም ፍረ ዘይፍርዩ ፍረ måste vi klippa ጨንፈራት bort. ክቁረፁ ከም ዘለዎም ይነግረና ይጥቃም
Och när vi klipper bort dem, نقوم كنقرصهم كلنا det betyder att han fixar och gör oss ordning. إذا مالتي يمعرارينا يصرينا له مالتي För att vi ska kunna bära frukt. مرسنا بزبزة حكم فرمن Du kan inte blanda smutsigt och rent. رساهن تروين بحنساق تحاوسوي Man تخلني kan inte blanda mörker och ljus. الماتن برهانن كتحاوسوي تخلني Helgelse, قدسنا renhet, نصحنا lydnad. مئزاز De tre زوم سلسته är en viktig ingrediens. أقدستي رقحيتاتين Att ha i sitt sinne och sitt hjärta. أب حلنانا ناب لبنان För att följa Jesus. ليسوس كنسوع Som Jesus lydde, كم تيسوس ska تعززو jag göra. أنا هون كم كزازالن Som Jesus gjorde, كم تيسوس جبرو ska jag göra. أنا هون جبرالن Som Jesus levde, كم تيسوس تمالالسو ska jag leva. أنا هون كم كبنبرالن För han är han vi följer, eller hur? مخنياتو نو عندنا Jag kan inte نسأل säga att jag följer Jesus och så gör jag min grej här. ليسوس سأبالله خندابلكو كاد نجر جبراي كلني Det är helhjärtat. بملو لبيك هونا 100% varje dag. ميت كاميتي معلتاوي Vi människor, vi är imperfekta. نحنا دك سبات ملو أتاي كنا Men han är perfekt. نسوقن ملو Är inte det bra? Jag vet att jag kommer misslyckas. أنا كم زخل Men فلتي jag följer en Gud som är perfekt. دخلنا جن ملو زخنا أملاخ Det är 100%. زميتي كاميتيو Att jag har bestämt mig, أنا وسينا له ett beslut att stå med mina båda fötter, بخلت أجري وسينا تطايل följa له Jesus den smala vägen. بتاعت أن مجدي Vilken storm som än kommer i mitt liv, زخنا عينة نفاس أنت متأ så kommer jag stå kvar. أقول أتأو كبلي För att han är med mig. مسايس لا زخنا Det står i Bibeln så här. أب كلام När Jesus var ute i havet med sina lärjungar. قويتا يسوس أبت بحري مستك أمدامر توجيكم كله Han var jättetrött. دخيمونيو Han låg och sov. دكيسو Han vilade. أعرفه Storm blåste upp. هو بلا مشيو Båten håller på att välta. أتا جالبا كتقم تلك قريبا Lärjungarna får panik. دك أمدامرتو فرحات أتيوه De försöker väcka Jesus. يسوس كتسوه Han فتينه sover. دكيسو له Han vilar. أعرفي نيرو De rycker honom. من نخلقوه De مالك skriker vakna! تس دابلو تشو له Mästare, ser du inte att vi håller på att sjunker? قويتا كنت أف كلنا أيتري إندو لحابلو Och då reste Jesus upp sig. شو قويتا يسوس تنسيو Jag kan tänka mig att han gjorde lite så här. أنتو كم درجة يرداني Sträckte lite på sig. قرب ستريتش جيرو Och så gick han fram till båten. دحرينا بتاع جالبانا Och så sträckte han ut sin hand. أيدو زرقحو Och han sa, tig var tyst till stormen. أنت معبل هدي يلوه نفاس هدي Halleluja. آمين Han sträckte ut sin hand أيدو زرقحو och sa, tig var tyst. هدي يلوه Med en bestämdhet. بتأزاز بسلطان Med auktoritet. بسلطان يو عزيزوه Den auktoriteten har vi fått. لذا سلطان إذن إحنا När vi tar emot Jesus som våran Herre och Frälsare. كم قويتانا مدحنينا Den auktoriteten är våran. إذا سلطان إذن هاتنا Det står i Bibeln, han gick fram strängt, står det. أبتي Bestämt. على أملاخ انتاي زبل بسلطان Han sträckte ut sin hand, stopp. إيدو زرقحو خا Tig var tyst. تطو بليلو Du står i din storm i ditt liv. نسخة دما أبتنا هوت Får inte glömma en sak. هذا نقرأ يترس Jesus är med i båten. يسوس مساخلو Han har أبتنا gett dig den auktoriteten. سلطان تيجي وكالو Att sträcka ut din hand och tala till vilken en storm du står i. إيدكا زرقحكا نزخونا عينت معبل Och du كتزاربو befaller den att tiga. بتأزاز Så كتزازو kommer den också lyda. ناي قدن سمعكون Amen. آمين Det står i Lukas kapitel 10, vers 19. أب لوكاس عسرت عسرت En av mina تشاكا favoritbibelord. كابتوم زحو قصوني فقط Han har gett oss all makt. كل سلطان يبونا له Han har inte gett dig lite. نيش سلطان يكون Han har يبونا inte gett dig 99%. تسعة أنت شو عتنا Han har يكون gett dig 100%. ميت كام ميت All يبونا makt. كله سلطان Att trampa på skorpioner och ormar. قبل أنت من انكربيت انكرقص Och han har gett dig nycklarna. كمون مفاتح Att du behöver aldrig frukta för någonting i den här jorden. نزخون أبز مدن زكاي تفرق Mot hela fiendesvälden står det. قبل كله حيلي تسألعي يزبل Varenda demon, زخون عينت varenda أغان mörker زخون عينت سلمان har du fått auktoritet سلطان توايبوك av Jesus att trampa på skorpioner och ormar. قبل أنت انكربيت Han har gett dig mandaten att lägga dina händer på sjuka. تي قبل الحمومات إلكا كتنبر مسل يبوكالو De ska bli friska. نشوبون كهاوي منتي Han har gett dig mandaten och auktoriteten مثلا سلطان يبوكالو att tala ut liv i människor. قبل السبات هوت كتزارب Häromdagen jag pratade i telefon med en kille.
ቅድሚ ቁርባት ማልቲ መስሓድ ወድ በቴሌፎን Gud jobbar överallt. እግዚአብሔር ኣብ ኩሉ ይሰርሕ እዩ Man behöver inte vara fysiskt närvarande. በአካል ከማን ኣብ ክትርከብ አይድለ Heliga anden överallt. መንፈስ ቅዱስ ኣብ ኩሉ ይዘሎ Jag pratar i telefon mycket. Det är därifrån jag brukar prata med mycket människor som är i mörker fortfarande. በቴሌፎን ብዙሕ ዛረበ እዩ ብዙሓት ኣብ ጸልማት ዘለዎ ሰባት ረክበ Jag በቴሌፎን pratar med en kille som är med i gäng just nu och han är en gängledare och han orkar inte leva det här livet. ናይዞም ጋንግስተር ሓደ መራሒ ወዲ ኣብ ሕማቅ ኩነታት ኮይኑ ጸሊእዎ ኣሎ ነቲ ህይወት Jag pratar med många som ringer mig eller pratar med dem på sociala medier. De vill ut ur det här mörkret. ኩሎም ክወፁ እዮም ዝደልዩ ምስ ብዙሓት ዝራኸብ ብሶሻል ሚዲያ ረኽቡን እዮም Det var en kille då som han ringde mig på kvällen, mitt i natten. 3:00 på natten ringde han mig. ሰዓት 3 ደውሉልኝ Jag känner inte honom. ኣይፈልጦም Jag ligger och sover, jag har telefonen avstängd. ቴሌፎነይ ኣፅዮ ኣለኹ ደቂስ ኣለኹ Men just den dagen så ringer min telefon. ሽሮ መዓልቲ ግን ቴሌፎነይ ወጭ Jag vaknar upp, jag försöker titta vad det är som ringer. ምን ይዝዱለለይ ለክሪኦ Så ፈስ säger heliga anden till mig, svara. ተቐበሎ ኢሉኒ መንፈስ ቅዱስ Normalt så brukar jag inte svara vid den tiden. ኣይቅበልኒ ነይረ በዚ ሰዓት Och jag som en lydig soldat, jag säger okej. ስለዚ ኣይነ እሱስ ወታደር ስለ ዝኾንኩ ሃራ ኢለ Jag tar upp telefonen, jag säger hallå. ሃሎ ኢለ Och då är han helt tyst i bakgrunden. ሱቕ ኢሉ ማለት እዩ Då är det en kille som har en pistol och tänkte skjuta sitt huvud. Han tänkte ta självmord. ኦኬ ሽጉጥ ገይሩሲ ንረሱ ነብሱ ከጥፍእ መዳልዩ ነይሩ Han sa till mig, jag trodde aldrig du skulle svara, sa han. ትምልሰለይ ኢለስ ፈፂሙ ኣይሓሰብኩን ኢሉ Jag blev lite chockad. ሰንቢደ Och då sa han till mig att han ska ta sitt liv, men han ville bara se om det han fick stämde. ንርእሰይ ከጥፍእ ወሲነ ዘለኹ ቅድሚኡ ግን ሓንቲ ነገር ከረጋግፅ ደልየ ኢሉ Jag har försökt nu liksom ta mitt liv i 3 dagar, sa han. ኣብ 3 መዓልቲ ነብሰይ ከጥፍእ ፈቲ ሓሲበ ኣለኹ ፈቲነ ኣለኹ Min första tanke var, እቲ ቀዳማይ ዝሓሰብኩ ሓሳብ det här är en kille som har kanske psykiskt sjuk. በስነ ኣእምሮዊ ሓሚሙ ኣሎ ማለት እዩ ዝወዲ Sen började han berätta. Han började berätta om vem han var. ክነግረኒ ጀሚሩ ብዛዕባ ነብሱ Och jag vet vem den här killen är. እዚ ወዲ እዚ መን ምዃኑ ፈሊጠሹ Det är en äldre kille. ዕድመ ዝደፈአ ወዲ እዩ Väl respekterad i den världen jag kommer ifrån. ኣብቲ ዝነበርኮ ዓለም ብጣዕሚ ዝተኸብረ ሰብ እዩ Väldigt rik, miljonärerna, hus, restauranger. ገዛ ኣለዎ ቤት ምግብታት ኣለዎ ሚልዮነር እዩ ብጣዕሚ ሃብታም Han sa till mig, han bara du vet vem jag är, sa han. Så nämnde han 2-3 saker som bara jag och han och två andra människor. ኣነ ምዃነይ ትፈልጥ ኢኻ ኢሉ ገለገለ ኣነን ንሱን ውሕዳት ሰባት ጠቒሱለይ ማለት እዩ Och då visste jag fick en bild i mitt huvud vem det var då. Då vet jag vem det var. መን ምዃኑ ተረድዩኒ ምስ ገለጸለይ Han sa till mig, ከምዚ ኢሉኒ han bara, jag har försökt ta mitt liv, men jag hörde någonting komma till mig och sa ring Bets. ነብሰይ ከጥፍእ ሓሲበ ነብሰይ ከጥፍእ ፈቲነ ግን ሓደ ነገር ኣብ ውሽጠይ መፅኡ ንቤት ደውለሉ እዩ Jag vill inte göra det, men jag tänkte så här, om jag gör det, vad skulle hända? ክገብሮ ይደለኹም ግን እንተገበርኮስ እንታይ ኮነ ይጋጥም ኸውን För jag har sett ditt liv och ditt liv har blivit förvandlat, sa han. ህይወትካ ከም ዝተለወጠ ርኢ ኣለኹ För jag har sett dig och följt dig på avstånd, sa han. ብርሑቕ ሲ ካታተለካ ነይረ ብዛዕባኻ ኣፍልጦልን Han är lite äldre än mig, så han vet ju vem jag var från jag var 15-16. እሱ ዕድመ ዝደፈአ ስለ ዝኾነ ኩሉ ብዛዕባ ይፈልጥ እዩ ካብ 15 Och då sa han till mig, jag har mormor som ber till mig. ሓንቲ ኣባየ ኣላ ኩሉ ግዜ ናይ ትፅልየለይ Han är fylld av ångest, skuld och skam. ብጣዕሚ ብጓሂ ብክሲ ኩነነይ ዝተመልአ ሰብ እዩ Så jag sa till honom, vet du vad broder? Kan jag få be för dig istället? ከምዚ ኢለዮ ሞ ዝሃወይ ክፅልየልካ ዶ 3 på natten, ሰዓት 3 እዩ i telefonen. ብቴሌፎን Så börjar jag be för honom. ክፅልየ ብጀሚረ Och jag ber och sen efter 10 minuter እንዳጸለኹሉ ድሕሪ 10 så känner jag Guds närvaro. ናይ እግዚአብሔር ህልውና ተሰሚዑ Och jag känner hur hans ångest försvinner. ከምኡ ንሱ እውን እቲ ጓሂ ኣብ ውሽጡ ዝነበረ ክጠፍእ ከሎ ተረዲኡኒ Dödens ande, ናይ ሞት መንፈስ jag befaller dig just nu i Jesu namn. ሕጂ ብኢየሱስ ክርስቶስ ብኢየሱስ Och släpp ዘለኹ honom, sa jag. ውፃእ ሞ ግደፎ Och han andas ut. ኢሉ ኣተንፊሱ Han börjar känna ett tryck lämna mig, sa han. ሓደ ጸቕጢ ካድገኒ ከሎ ስምዓኒ ኣሎ ኢሉ Han börjar gråta. ክበክ ጀሚሩ Och jag bara tackar Gud för det han har gjort i hans liv just då. ብጣዕሚ ንእግዚአብሔር ከመስግኖ ጀሚረ ኣብ ህይወቱ ብዛዕባ Han är chockad, killen. ብጣዕሚ ሰንቢዱ ትወዲ Han var inte beredd på detta. ከምዚ ይኸውን ኢሉ ሳይሓሰብ Varför jag berättar det här då? ንምንታይ ዝነግረኩም För ማለት att Gud verkar överallt. እግዚአብሔር ኣብ ኩሉ ቦታ ከም Ett villigt hjärta
ፈቃደኛ ልብ እንተሎ som förstår vem man är i Kristus. በክርስቶስ ምን ምዃኑ Den ዝተረዳ mandaten och auktoriteten du har fått. ስልጣንን ዘለዎ መሰልን ዝፈለጠ Och gå i frimodighet. ብትብዓት ዝወፅእ ሰብ När vi går i frimodighet ብትብዓት ክትወፅእ ከለኻ måste mörkret backa. ጸልማት För ljuset är starkare. ምክንያቱ ብርሃን Amen. ስለ ዝብርትዕ Den här killen blev frälst och tog emot Jesus. እዚ ወዲ እዚ ብሂኑ ጎይታ ኢየሱስ På telefonen. ኣብ ቴሌፎን Han bodde långt bort härifrån. ሩቕ ቦታ እዩ ዝቕመጥ Så ringer han mig på mors dag. ኣብ ናይ መዓልቲ ዓዴታት ዘው ኢሉለ Jag sitter med min mamma. ምሰደይ ነይረ Kommer ihåg när vi var fikade i Väsby centrum där. ባህልሳ ኣብ ሓደ ቦታ ሻይ እንዳሰተና Och så ringer han mig. ደው ኢሉለይ Och då bara, jag bara, jag kan inte prata nu, jag sitter med min mamma, sa han. Han bara, ge mig din mamma, jag vill prata med henne, sa han. ሕጂ ክዛረበካ ይክእልኒ ምሰደይ ዘለኹም ስበልኮ ዳ ነደ ሃበኒ Och jag bara, okej, så bara, jag vill bara berätta för henne vilken underbar och fantastisk son du har. ከመይ ዓይነት ብሩኽን ብጣዕሚ ብሉፅ ወድን ከም ዘለዋ Som hjälpte mig och som bad för mig i det mörkaste mörker. ዝጸልየለይ ኣብቲ ጸልመተ ግዜ ኢሉ Men jag påminde honom, du har ingenting med mig att göra, så jag till honom. ምሳይ ወላ ሓደ ዘራኽብ ነገር ይብልካ All ära är till Jesus ኩሉ Kristus. ንኽብሪ ኢየሱስ Det var han som räddade dig. ንሱ እዩ ኣድሂኑካ Jag var bara den som var det här och blev använd. ኣነ ተጠቂሙለይ ወላ ሓደ ኣነ ዘይጠቅም För att ሰብ han älskar dig, så jag till honom. ስለ ዘፍቅረካ ኢሉ Det är på grund av kärleken att han kan sända människor i ditt liv. ስለ ዘፍቅረካ ሰብ ናብ ሂወትካ ሰ Så alla ni som är här idag, ስለዚ ኣብዚ ዘለኹም ኩላትኩም ni är kallade. ንስኹም ዝተፀዋዕኹም Gud har ett syfte med var och en av er. እግዚኣብሔር ኣብ ልዕሊ ነፍሲ ወከፍኩም Det spelar ingen roll hur unga eller gamla ni är. ንእሽተይ ዲኻ ዓብይ ብዘይገድስ Gud har en plan för var och en av er. እግዚኣብሔር ንነፍሲ ወከፍኩም መደብ ኣሎ Att bära rik frukt ብዙሕ ፍረ ክትፈርዩ och att ni ska vara frimodiga ብትብዓት ክትመላለሱ och vara sanna Jesus-följare. ከምኡውን ሓቀኛ ሰዓብቲ ክርስቶስ ክትኮኑ Det står i Jeremia kapitel 17:7. ኣብ ኤርምያስ 17:7 Men välsignad är den mannen som förlitar sig på Herren, som sätter hela sin tillit på Herren. Han är som ett träd planterad i vatten. Den sträcker ut sina rötter till bäcken. Den fruktar inte för hettan och dess löv är alltid gröna. Amen. Den skräms inte av ett års torka. Den bär alltid frukt. ኣብ እግዚኣብሔር ዝውከል ትፅቢቱ ከዓ ኣብ እግዚኣብሔር ዝገብር ሰብ ብሩኽ እዩ ንሱ ከምታ ኣብ ጥቓማይ እተተኽለት ሱራ ኣብ ሩባ ኣቢሉ ዘሳፍሕ ኦም እዩ ዋዒ እንተመፀ ኣይትፈርሕን ቆፅላ ከዓ ለሚኡ ይነብር ብዓመት ደርቂ ኣይተንክርን ካብ ምፍራይ እውን ኣይተቋርፀን Alltid bära frukt. ኩሉ ግዜ ፍረ ኣለዎ Som att vi ska vara då träd som är nära bäcken. ልክ ኣብ ጥቓ ፈሳሲ ማይ Våra ዝተተኽለት ኦም bäcken som ger oss vatten, liv, vem är det? ኩሉ ግዜ እቲ ማይ ሂወት ስለ Det ዝህበና är Jesus, eller hur? Det är Jesus. Han ger oss det vi behöver. Han är våran väg, han är våran sanning, han är vårat liv. ንሱ መገድናይ ንሱ ሓቅናይ Och ንሱ i ሂወትና honom, genom honom, ብኡን ካብኡን ድማ så kan vi gå och göra mycket saker för människor också. ንሰባት እውን ብዙሕ ነገር ክንገብር ንኽእል Det står i Psaltaren kapitel 1, vers 1-3, så står det så här. ኣብ መዝሙር ዳዊት ሓደ ካብ ሓደ ክሳዕ ሰለስተ ኸ ከምዚ ይብል Saligen är den som inte följer de gudlösas råd, som inte går in i på syndens väg och sitter bland föraktare, utan har sin glädje i Herrens undervisning och beundrar hans ord både dag och natt. Han är som ett träd planterad vid vattenbäcken som bär sin frukt i rätt tid och bär sin löv och inte vissnar, och allt görs det han gör lyckas han väl med. ብምኽሪ ረሲኣን ዘይመላለስ ኣብ መገዲ ሓጥኣንካ ዘይቀውም ኣብ መንበር መላገፅቲ ድማ ዘይቅመጥ ብሕጊ እግዚኣብሔር ዳኣ ዝፍሳሕ ነቲ ሕጉን ለይትን መዓልትን ዝመራብሮ ሰብሲ ብፁዕ እዩ ንሱ ከምታ ፍሬኣ በብግዜኣ እትህብ ቆፅላ ከዓ ዘይረግፍ ኣብ ወሰን ወሓዚ ማይ እተተኽለት ኦም ይኸውን ዝገብሮ ኩሉ እውን ይሰልጦ Vi är kallade att bära rik frukt. ብዙሕ ፍረ ክነፍሪ ተፀዊዕና Vi är representanter av Jesus. Eller hur? ንሕና ወኪላት ኢየሱስ ኢና Och då är det också upp till oss att ge honom hela våra hjärtan. ሙሉእ ልብና ክንህቦ ግን ናትና ግደይ ማለት Som han sa till mig i den där källaren, bets varje dag 100%, sa han till mig. ኣብቲ ሸላረ እንታይ ኢሉኒ ቤት መዓልታዊ ሚእቲ ካብ ሚእቲ ሃበኒ Det går inte att göra 99 eller 20%. እስራ ወይ ድማ 99 ኣይኮነ När jag förstod att det var allt som gällde, ኩሉ ምዃኑ ምስ ተረዳእኒ då förvandlades mitt liv. ድሕሪኡ ህይወተይ ክልወጥ ጀሚሩ Han sa till mitt hjärta,
ንልበይሉኒ Jag ska ge ett liv av mirakel och under, sa han. ናይ ተኣምራትን ናይ ትምህርትን ተኣምራትን ህይወት ከበካይሉ Jag ska ge dig ett liv av mirakel och under. ትምህርትን ተኣምራትን ዝመልኦ ህይወት ከበካይሉ Jag har fått se så många mirakel och under sedan den dagen. ካብታ ሻዕ መዓልት ጀሚረ ብዙሕ ትምህርትን ተኣምራትን ርኢ ኣለኹ Han har gjort mirakel i mitt liv, ኣብ ህይወተይ ተኣምራት i ገይሩሎ mina nära vänners liv, ኣብ ቀረባ ኣሩኽተይ ህይወት främlingar på gatan. ኣብ ዘይፈልጦም ሰባት ህይወት Jag kommer aldrig glömma första gången jag fick se ett mirakel framför mina ögon. ንመጀመርያ ግዜ ኣብ ቅድሚ ዓይነይ ተኣምራት ዝረኣኹሉ ግዜ ኣይርስዖን Helig anden påminde mig om en sak. መንፈስ ቅዱስ ሓደ ነገር ኣዘኪሩኒ Han sa till mig att han vill ha en nära relation med mig. ምሳኻ ቀረባ ምሕዝነት Så ይደልየሉኒ jag började höra honom tala till mig. ክዛረበኒ ከሎ ክሰምዖ ጀሚረ Så en dag träffade jag en vän till mig. ሓደ መዓልቲ ንሓደ ዓርከይ Och då ረኺበዮ säger helig anden till mig, hon är sjuk. መንፈስ ቅዱስ እንታይ ኢሉኒ ሓሚማ ኣላ Hon har ett problem med sin höft. ኣብዚ እንታይ ዝበሃል ኣብዚታ Benet kan man säga. Hon har problem. ኣብ እግራ ገለ ከባቢስ ሓሚማ ኣላ Så hon har haltat hela sitt liv. ተሓንክስ ኣላ Det visste inte jag. ኣነ ይፈለጥኩኒ ሙሉ ህይወታስ ተሓንክስ ነራ Så hon sa att hon hade jätteont i ryggen. Hon hade jätteont i ኣብ ryggen. ሕቋውን ቃንዛ ነሩ Så jag bara frågade henne, jag bara, "Ey, kan jag få be för dig, för ditt ben?" sa jag till henne. ብዛዕባ እግሪ ክዶ ክፅልየልኪ ኢለ እያ Och jag är nyfrälst nu. Jag kanske har gått med Jesus 6 månader bara. ሓድሽ ኣማን እየ ነረ ከባቢ ምናልባት ወርሒ Och hon är min lillebrorsas klasskompis. ንንእሽተይ ሓወይሲ ጓል ክላሱ ገለ Och ምጥቃት እያ ነራ hon känner bara den gamla Bets. ናይ ቀደም ቤት እያ ትፈልጠኒ Så hon var chockad när hon såg mig först och främst. መጀመርያ ምስ ረኣይት ንባዕላ ተገሪማ ነራ Jag log, jag var glad. እስኻ ነረ ፍሽ ክብል ነራ ሕጉስ Kramade henne. ሓቂፈ እያ Sa till henne, Jesus älskar henne. ኢየሱስ ፈትወኪ ኢለ እያ Hon var bara chockad. ገሪምዋ ነይሩ እሳ Så jag sa till henne, för jag ber för din fot. Hon bara okej. እግርኺ ክፅልየልክ ዶ Hon ኢላ satte sig ner på en bänk. ኮፍ ኢላ ኣብ ሴድያ Så hennes ben var 10 till 12 centimeter för långt. Den ካብ ena. 10 ክሳብ 12 ሴንቲሜትር ዝኸውን ነዊሑ ነይሩ ኣብ Hon ሓደ är född så. ከምኡ እያ ተወሊዳ Så hon har inlägg. ኣብ ጫማኣ ኣለዉ የእትውላ እዮም ሶላ Jag har aldrig tänkt på det. ኣነ ይፈልጥኒ Så jag sa till henne, för jag ber för din fot. ብዛዕባ እግሪ ክዶ Hon bara ክፅልየ okej, sa hon. ሃራይ ኢላትማ Och jag tar hennes fot. እግራ ወሲደ Och jag börjar be. ክፅልየላ Så ጀ ser jag hur den andra foten bara växer. እቲ ሓደ እግሪ ክዓቢ ከሎ ርአዮ Och jag har inte ens börjat be riktigt än. ገና ክፅሊ ከማን ኣይጀመርኩ Så jag sa stopp, snälla. Det börjar bli för långt här. Nu tänkte jag i mitt huvud. በቃ ሃልፋ ኣለዉ ክብል Och hon är helt chockad. ሳሃ ብጣዕሚ ሰንቢዳ Och jag känner Guds närvaro så stark. ናይ እግዚኣብሔር ህልውና ባሂል ናብ I Jesu namn, amen, sa jag. ብሽም የሱስ ኣሜን ኢለ Så stannar den. ጠጠው ኢሉ ሹ Då ser jag att den är exakt lika lång. ሽኡ ልክዕ ማዕረ መፅኡ ነይሩ Och hon skriker, hon är helt chockad. ብጣዕሚ ሰንቢዳ ሳህቱ Och jag är chockad och glad. ኣነ ድማ ብጣዕሚ ሰንቢደ ብጣዕሚ ግን Jag fick ተሓገሰ se en live and direct miracle. ኣብ ቅድሚ ዓይነይ ህያው ዝኾነ Och man ምስክርነት blir ርአ fylld med hopp. ሽኡ ብተስፋ Så jag ተመልአ sa, förstår du hur mycket Jesus älskar dig? Så jag ለኺ ኢየሱስ ክሳዕ ክንደይ ከም ዘፍቅረኪ ኢለ wow, låt mig vara, sa hon. በቃ ግደፈኒ ኢለ Och hon var chockad och sprang därifrån. ብጣዕሚ ሰንቢዳ ሃዲማ ከይዳ Jag var glad. ኣነ Men ተሓጊሰ förvirrad. ባዶ ግን ግራት Hur kan inte hon vara glad? ንምንታይ ዘይተሓጎስ ኢለ Alla människor vi möter i våra liv, ኩሎም ኣብ ሂወትና ንረኽቦም som ሰባት vi då kanske vill väl för, ፅቡቅ ክንገብረሎም ፅቡቅ ንትምንየሎም ሰባት kommer kanske ha ett stängt hjärta för Jesus. ልቦም ዝተዓፅወ ክኸውን ይኽእል እዩ Trots det så älskar han dem ändå, eller hur? ከምኡን ከለዉ ግን የፍቅሮም እዩ ዝገርም Trots det så gjorde han ett mirakel på hennes liv, eller hur? ከምኡን ክነሳ ግን ተኣምራት ከዓ ገይሩ Och hon förnekade honom. ነፂጋቶ ሃዲማ ከይዳ Jag träffade henne ett halvår senare eller någonting. ድሕሪ 6 ወርሒ ከባቢ ረኺብያ Hon vågade inte ens titta på mig. ናባይ ክትጥምት ከማን ኣይደለየትን ኣይደፈረትን Jag bara smilade åt henne. ኣነ ግን ፍሽኽ ኢለ Jag gjorde så här. ከምዚ ጥራይ ኢለ Jesus älskar dig. የሱስ ፈትወኪ እዩ Och så tittade hon bort bara. ናብ ካልሽ ጥምት ጀሚራ För Jesus älskar henne. ኢየሱስ የፍቅራ እዩ Han helade henne. Hon var född så, ከምኡ እያ ተወሊዳ men det var inte hans originala plan. ከምኡ ግን ኣይኮነን እቲ መበቆላው መድ Jag tittade på hennes fötter. እግራ ከምዚ ኢለ Hon ርአ hade 2 vanliga skor. ጥዑያ ትክልተ ጫማ ሃሌሉያ Det här var frimodigheten. እዚ ሕጂ ተባኣት እዩ Jag läste ordet. ቃሉ ኣንቢበዮ Jag gick i ordet. ብቃሉ ከዓ ሰጊመ Och just då händer det någonting i våra liv. ሽኡ እዩ ኣብ ሂወትና ገለ ነገር ዝፍፀም Så nu när jag ska avrunda här, ሕጂ እንዳጠቃለልኩ ከለኹ så är det viktigt för oss att förstå ክንርድኦ ዝግባአና ነገር att när vi följer Jesus så måste vi göra det helhjärtat. ንየሱስ ክንሰዕቦ ከለና ብምሉእ ልብና Varje dag.
መዓልታዊ Som Lukas 9, det stod i Lukas 9 att om någon vill följa mig så måste han förneka sig själv och bära sitt kors varje dag. ከምቲ ሉቃስ 9 ዘንበብናዮ ክስዕበኒ ዝደሊ ነፍሱ ይቕበጭ Att göra någonting extra. ሙሉ ይሰኸም ይብል Att göra någonting extra för någon. ተወሳኺ ነገር ንሓደ ሰብ ምግባር Den vägen är självutgivande, እዚ መገዲ እዚ ቫቤትረደ ödmjuk, ትሕትና ዘለዎ ወይ ርእስኻ ትቐብፀሉ tjänande. ተገልግለሉ Jag vill avsluta med det här. መወዳእታ ከም ዝክብል Den här bilden jag fick, እዚ ስእሊ እዚ ዝረኣኽዎ hur underbar Jesus är. ኢየሱስ ክሳዕ ክንደይ ብሉስ ምዃኑ Jesus satt med sina 12 lärjungar. ኢየሱስ ምስቶም 12 ደቀ መዛሙርቱ Han knäböjde sig ተንበርኪኹ och tvättade sina lärjungars fötter. ናይ ደቀ መዛሙርቱ እግሪ ድማ ሓፂቡ Trots det ከምኡ ገይሩ ክነሱ så skulle han skulle bli förrådd ክሒዶሞ እዮም och såld. ከምኡ ሸይጦሞ እዮም Trots det tvättade han deras fötter. ከምኡ ምዃኖም እንዳፈለጠ ግን እግሮም ሓፂቡ Petrus, ጴጥሮስ som är helt levrad, som är väldigt aktiv, rolig och... ጡፍ ገለመለ በቃ Så sa han till, när han började tvätta deras fötter, እግሩ ክሓፅቦም ከሎ så sa han: nej Jesus, du kan inte tvätta mina fötter. ኖ ኣይተሓፅበንን ኢኻ ኢሉ ጴጥሮስ Petrus var alltid sådär. ጴጥሮስ ኩሉ ግዜ ከምዚ ዓይነት Det finns alltid någon Petrus här. ኩሉ ግዜ ሓደ ጴጥሮስ ህልዩ ህጃ Jag var ju Petrus. ኣነ ንባዕለ ጴጥሮስ እየ ነይረ Och då sa Jesus bestämt till honom: ሽኡ ግን ኣፅኒዑ ተዛሪቡ om jag inte får tvätta dig እግርኻ እንተ ደኣ så har ዘይሓፂበካ du ingenting med mig att göra. መሳይሲ ወላ ሓደ ነገር የብልካን ኢሉ Hårda ord. ክብድ Det ዝበለካ är sanningen. ሓቂ እዩ Varför var han så hård där? ንምንታይ ተሪሩ ተዛሪቡ För att om jag inte kan låta Jesus få tvätta mig, ምክንያቱ ኢየሱስ ክሓፅበኒ እንድሕር ዘይሃዲገዮ det han gjorde med dem vill han att vi ska göra med varandra. እቲ እሱ ንኦም ዝገበረሎም ነገር ንሓድና ከምኡ ክንገብር Vad sa Petrus då? ጴጥሮስ ሹ እንታይ ኢሉ Tvätta hela mig, sa han. ኩለንተናይ ፀበኒ Dramatisk. ዘሳቕ ነገር እዩ Så han satte sig ner och tvättade hans fötter. ኮፍ ኢሉ እግሩ ሓፂቡ Så gick han till Judas. ናብ ይሁዳ ኸኢዱ Bara om någon timme så skulle Judas sälja honom. ድሕሪ ቁሩብ ሰዓታት እኮ ክሸጦ እዩ Sälja Jesus. ንየሱስ ሸጦ Ändå tvättade han hans fötter. እንተኾነ ግን እግሩ ሓፂቡ Han konfronterade inte honom. ኣይተቋየቆን Han behandlade honom lika. ማዕረ እዩ ተኸናኺንዎ እዚ ኢየሱስ Och vilka en problem vi har i våra liv, ኣብ ህይወትና ዝኾነ ዓይነት ፀገም så እንተሃለወና är det bara tillfälligt. ግዜያዊ ጥራይ እዩ Vet ni varför? ንምንታይ መስሎ Den härligheten som väntar oss እቲ ዝፅበየና ዘሎ ክብሪ är mycket, mycket bättre. ካብኡ ዝበለፅ Amen. ኣሜን Så när vi brottas med små saker framför oss, ha en evighetsperspektiv. ብናእሽቱ ነገራት ክንተሓዝ ከለና Vi, ኩሉ ግዜ ኣማእዲና ንዘላለም vi ska inte ንፀምፅ frukta döden. ንሞት ኣይንፍራሕ Vi ska inte frukta stormen. ንማዕበላት ኣይንፍራሕ Han som bor i oss ምክንያቱ ኣባና är ዝነብር större än allting som finns där ute. ካብ ኩሉ ብደገ ዘሎ ይዓቢ Våran identitet እቲ ናትና መንነት är vilka vi är i Jesus Kristus. ክርስቶስ Vad han har gjort för oss. እንታይ ከም ዝገበረልና Vi är utvalda, ንሕና vi är ዝተመረፅና ኢና älskade, ዝተፈቐርና vi ኢና är kallade. ዝተፀዋዕኹም Vi är ኢኹም också kallade att bära god frukt. ከምኡ እውን ብዙሕ ፍረ ክተፍርዩ Att bära ዝተፀዋዕኹም ኢኹም din broder, din syster. ንሃውኻ ክተተንስኦ ንሃፍትኻ Att möta varandra. ንሓድድና ክንራኸብ Att förlåta varandra. ንሓድድና ይቕረ ክንበሃል När din bror eller din syster är jobbiga, ሃውኻ ወይ ሃፍትኻ ኣሸገርቲ ክኾኑ ከሎ som det står i Kolosserbrevet kapitel 3, ከምቲ ኣብ ቆሎሴይ ምዕራፍ 3 ዝብሎ ha överseende med varandra. ምሕረ ይቕረታ ተኸኣልነት ይሃልወና Förlåt varandra ይቕረታ så ንበሃል som jag har förlåtit er. ከምታ ኣነ ይቕረ ዝበልኩኹም ከምኡ ድማ ንስኹም Just genom den, ተደናጋፅትን ለዋህትን ኩኑ ይብል just hur viktigt det är med enhet. እቲ ሓድነትና ክሳዕ ክንደይ ኣድላይ Det är ምዃኑ bandet ዝነኣሰረሉ som är kärlek. ፍቕሪ እዩ Då drar vi ner himmelriket ner på jorden. ሽኡ ንሰማይ ናብ ምድሪ ነውርዶ För när vi älskar varandra villkorslöst ብዘይ ቅድመ ኩነት ንሓድድና እንተ och ተፋቒርና vi gör och det vi säger, det gör vi. ነቲ ንዛረቦ ድማ ክንገብሮ Som ከለና det står i Jakobsbrevet, var inte bara ordets hörare utan var ordets görare. ከምቲ ኣብ ያዕቆብ ዝብሎ ሰማዕቲ ጥራይ ኣይትኹኑ ገበርቲ ቃል ኩኑ ዝብል Handling, ግብሪ handling. ግብሪ Att gå med Jesus är handling. ምስ ኢየሱስ ምኻድ ማለት ግብሪ እዩ Ett beslut, ውሳነ handling, ግብሪ lydnad, ትእዛዝ ምእዛዝ ödmjukhet ትህትና och tacksägelse. ከምኡውን መመስገኒ ምዃን Amen. Gud välsigne er. ኣሜን